Ja, men jag ligger ner. Ja. Och du kommer in där och drar mitt huvud bak. Ställer ni upp en sån här? Ja, men inte komma med att dra igen dig. Nej, men det ska man inte ta. Om du här och så drar du mitt hår. Ja. Har du en dedikerad fotograf med dig? Ja, jag har en där, men det får jag ta. Ja, men då får hon ta först och skicka mig iväg. Tack så mycket. Någonting som skulle sticka ut. Jag tänkte så här, jag hoppas det inte finns några fler konst. Har jag inte sett några? Askar i munnen. Titta på hjärnan. Man får ju mycket, vad heter det? Hoppar ner huvud i vattnet och fiskar dem. Tack. En till. Back to the future. Roger? Ja, bra. Nej, det är nej, vad thai kan jag inte. Jag tror jag ser hända. Det är kan inte med pack.
Times roll.